Tady je tak. Jo, mě to bude zkrat toup té soudy. Jo, jo, man har jo vært her på Trondheim. Jo. Eller vi. Som fris. Jo, men jeg gissade på at det var det han... holder på å frise tidligere. Nei, jeg var kanskje i Nova for å gjøre det.
inte om den gräsmyllans bil kommer från Erke för svängen. De är jävla familj. Nej. Var är Erke? Här är det från. Ja, inför Nors i alla fall. Ja, då. Det är norr eller? Ja, jag kommer den vägen. Ja. Står de ner mot Kalle då? Jag tror inte det är någon som har något annat här. Är på norrsidan eller någon som kört ut med traktor i alla fall. Idiot. Kolla trafiken alltså. Hon hade en väldans tur också. Visste faktiskt. Inget trafikfält där då? Jag tror han klarar sig ganska bra i alla fall. Kan det exakt, men nej. Han är mjukt. Ja. Ligger nog. Där. Bredvid ett litet, litet. Ja, det är som sagt. Liten, liten blåa dörr. 4000 meter. Ska den vara en hel träd då? Vad bra. Det är väldigt slutat fungera så flyger nog en idag.